Oj, kommer den vända blad? Nej. Hallå Växjö och välkomna ska ni vara till en ny liten video på den här kanalen. Idag ska vi köra Jönköping. Nej, jag skojar. Vi ska köra Växjö obviously och vi får se lite hur det här går. Jag har faktiskt inte tagit det här från hjulet. Det här är bara slumpmässigt Växjö. Jag har den på hjulet. Men idag ska vi inte snurra för att jag ville specifikt köra Växjö just för att jag ville lära mig mer om Växjö. Jag visste inte ens var Växjö låg. Så jag har dragit upp Växjö på GeoGuessr och som vi kan se här så har... Nej, jag tänker inte säga vad personen heter. Men så, vi har i alla fall tagit fram en karta här. Och den som är snabbast, och egentligen finns det ingen mening med att ens kolla på det här, för att jag ser innan vi ens börjar att det finns ingen chans. Då kan vi också zooma ut här och se var Växjö ligger. Okej, det ligger typ i mitten av hela Sverige. Jag fick reda på det här väldigt nyligen, men det är i alla fall bra att veta. Så att med det sagt så tänker jag att vi bara helt enkelt drar igång. Jag tror inte vi har startat en video så här fort, liksom hoppa in direkt. Men vi trycker play och om ni är helt nya till kanalen så vet ni inte om det här. Men vi brukar göra en liten invite-länk. Och med den kan ni spela med mig. Så att helt enkelt om ni vill köra under tiden jag spelar så kan ni köra samtidigt. Vi sätter igång. Jag har kopierat länken. Vi börjar på någon slags torg här ser det ut som. Direkt får jag ju den känslan att vi är väldigt centralt här i Växjö. Kul kan man tycka. Vi ska zooma in här. Jag vill se. Jag tror om vi zoomar in och letar efter... Jag tror det var SCB vi hade. Ja, SCB och Stadium. Ja, alltså jag kommer ju inte göra det här på tid. För att det finns ingen chans att vi kommer hitta... Typ här någonstans skulle jag kunna tänka mig att vi är. Swedbank. Är det någon grej att liksom banker vill vara nära varandra? Eller? Här är ju ändå någon slags torg kanske. Så att, kanske är vi här då? Nej. Jag tror helt enkelt att vi ska gå en liten sväng. Inte på riktigt i det här, i GeoGuessr. Så vi har någon slags torn här. Oh, det kan faktiskt vara bra. Jag tänker om man kan hitta typ den här, kanske. Men jag tänker vi kan i alla fall kolla runt lite om vi kan se vilka kyrkor helt enkelt som finns i närheten. Det är ju mycket kyrkor dock. Så det behöver inte vara lätt bara för att man hittar... Alltså det där dock. Här skulle vi kunna vara. Det här känns logiskt. Okej. Bankomat. SCB, oh okej, okay. Jag tror vi har hittat det. Vad hade vi mer? Stadium, yes, okej, okay. vi har hittat det. Vi behöver inte tänka mer. Vi ska kolla runt lite och se vad vi har för gatuadresser. Så Storgatan, och sen om den här är Kungs någonting, ja. Okej, okay. Då kommer jag helt enkelt säga att vi är i linje med någonting. Jag vet inte vad, men vi är i linje med någonting. Jag tror att vi är typ här. Vi slänger in den där. Och där har vi 9 meter, inte perfekt. Jag var lite hastig i mitt bestämmande. Men 9 meter är ändå okej. Vi kör nästa runda direkt och hamnar i en rondell. Åh, tack gode gud. Rondeller, det kan jag stå bakom. Okej, vi ska zooma in här på Växjö och så ska vi se. Vi har ju flera rondeller. Jag kommer ha väldigt svårt att hitta exakt vilken rondell det här är. Men vi har en busstation precis vid rondellen. Det har vi ju där. Undrar om det står vad den här rondellen heter. För att jag tänker just för att det står Norrtullsrondellen. Kanske det står här. Bokelundsrondellen. Okej. Det här är intressant. För att i England har de samma sak. Att de skriver i rondellen vad de här rondellerna heter. Det är intressant att det faktiskt står i de här. Så Bokelundsrondellen. Det här kommer vara jättelätt nu. Okej, det där är fel. Bokelundsrondellen. Jag tror vi är ganska centralt. Väst. Ledsrondellen, Vikinge någonting rondellen, L11 rondellen står det. Sjukt. Låter skitcoolt. Okej, det kanske inte är så lätt som jag trodde. Egentligen borde jag kanske börja leta efter något annat. Men jag tänker vi kan i alla fall ge en liten chans och kolla på alla rondellerna. Det känns som att vi har kollat på typ alla rondeller nu. Det lär ju vara typ den sista vi kollar på. Den här är ju absolut för stor. Okej, det här var den första jag gick till. Norrtullsrondellen. Tänk om det är typ här. Jag tror inte att det går så här långt ner. Alltså kartan. Eller? De här alla har ju namn. Här trodde jag att det skulle vara en lätt match att hitta den här rondellen. Jag inser att det kanske inte var så lätt. Okej, vi har en till rondell här. Hjalmar Peters rondell. Vad irriterande att man inte har hört talas om de här. Ljungströmsgatan. Okej, vi har en till rondell. Alltså det tar ju aldrig slut. Rondellerna finns många. Jag kollar bara efter de som ligger liksom nära busshållplatser. Det känns ju logiskt. Problemet är ju bara att det kan ju vara var som helst. Kan man se... Okej, så
Den här åker över. Oh, här kan det ju vara. Kanske. Nu är en herrgård, what the fuck. Jag är så jävla förvirrad. Nej, det här var ingen rolig runda. Oh, Ulriksbergsrondellen. Ah, vad irriterande, jag känner igen det. Det var inte den där, nej. Ulriksbergsrondellen. Alltså hur kan det vara så svårt? Trummelrondellen, Skogsudderondellen. Det här ska inte vara så här svårt. Verk, vad fan är det här? Jag tror att det är här uppe någonstans. Liksom i Chota hit typ. Nej men det här är så konstigt. Det finns ju liksom en rondell varje minut. Hovsrondellen. Okej, där har vi nästa hit. Jag tänker bara gissa att vi är där. Okej, där var i alla fall, där är en till hastighet. Men den är inte vid en rondell, eller? Nej, det där är inte rätt. Det kan inte vara vid flygplatsen. Fattar. Nej, alltså det här är så konstigt. Det måste ju vara den här. Ulriksbergsrondellen känner jag faktiskt igen. Dalborgsrondellen känner jag också igen. Hovsrondellen känner jag också igen. Finns det någon namn på väg? Kanske. Här, Hjalmar Petrisvägen. Okej, nu. Ulriksbergspromenaden har vi. Om vi bara följer den här och så ser vi... Okej, västleds någonting. Det där är ju fel håll då. Så om vi åker andra hållet. Nu. Det är den här tror jag. Nej, det är därför jag inte hittar det. Jag har letat i liksom 111 timmar. Den enda rondellen som de inte har skrivit namnet på Google Maps. Det är ju den. Det kan vara fel. Vänta, jag måste faktiskt kolla om det här stämmer. Hjalmar, ja, okej. Okay. Alltså, förlåt. Men det här är det jobbigaste jag har varit med om. Okej, okay, vi är ju typ där. Boom. Äntligen. Alltså, förlåt. Men get your shit together, Google Maps. If you're gonna name one rondell, please name them all. Nu så. Nej. Åh, nej. Det här är inte bra. Vi försökte hitta det där i typ 15 minuter. Hov, okej. Okay. Hovs förskola måste gå att hitta. Hov är dock rätt stort. Vad är det här? Vad är det för företag? Är det STT? Det byter liksom. Här var det STT. Okej, okay, vi har en rondell. Det mest vanliga i hela stan. Kan det vara den då? Jag vill ju inte direkt bara köra Kungsgårds. Vi kan ju kolla det där i alla fall. Okej, okay, vi är på fel väg. Det är bra att vi kollade det nu. Vad stod det? Kungsgårdsvägen. Kungsvägen heter den. Kungsgårdsvägen. Här har vi det. Nice. Kungsgårdsvägen. Det måste ju nästan vara att vi är där. Jag tror vi har hittat det. Så vi är liksom, vi åkte upp här typ. Och då är vi ju, ja men typ här. Men vi gör så här. Vi har en väg som går där. Okej. Vi ska kolla lite mer exakt var vi är. Okej, så att man kör upp här och sen kör man in här och då är vi där. Så förstår jag det. Tell me if I'm wrong. Ja, men det där ser ändå logiskt ut. Jag ska se. Ja, alltså vi är ju i linje med det där och jag tänker bara köra för att det kändes rätt. 10 meter, det är okej. Eller vad tycker ni? Tycker ni att det är okej? Kommentera. Okej, nästa runda. Nu kör vi. Nu har jag höga förväntningar. Coca-Cola. Där är runda 4 av 5. Så att det är, vi är inte hela vägen in i målen. Det här är ändå ganska centralt känns det som. Jag känner igen att det fanns någon Ingo i stan. Vad var den då? Chill. Istället för käll, chill. Finns det någonting vi kan gå efter här? Jag måste dock säga att det här var betydligt mycket svårare än vad jag trodde det skulle vara. Jag trodde att det här skulle vara hur lätt som helst. Okej, centrum om man svänger höger och vi kollar ungefär norr. Så centrum är åt höger. Vi kanske kommer upp, ja, jag vet inte, här kanske. Ingo, där är vi Ingo. Kan det vara här? Det vore ju sjukt. Ska se om vi ser typ Volkswagen eller något sånt. Det finns en liten chans att vi är här. Alltså rätt. Okej, okay, så att nu är ju tanken att vi då ska hitta en bra här. Skärvavägen. Kom igen då. Skärvavägen, snyggt. Fan vilket flyt. Vad har vi här? Vikingagatan. Ja, så vi är ju där. Emellan. Så typ här. Hur ser det ut på? Jo, men det där känns ju rätt. Du är 3 på den sidan. Och så är det typ, jo men 1 på den sidan. Ja, det där ser rätt ut. Vi är där. Boom. Jag blir tårögd.
Det är så vackert. Nej, jag skojar. Men 3 meter, det är ändå bra. 5000 poäng. Och sista rundan, det är väldigt likt där, måste jag säga, om jag ska vara den. Charlie Pizzeria. Någon som har varit där, som är stammis kanske. Fan, kom han ifrån? Är det där en helikopter? Eller är det en geting? Finns det... Alltså, vad fan är oddsen att man ser en geting? Alltså, den ser ju, det här ser ut som en bålgeting. Det verkar ju som att Växjö har liksom insett att rondeller, det är deras grej. De älskar rondeller. Det finns inget bättre än rondeller. För det är ju typ rondeller i varenda korsning. Folk måste bli snurriga i den här stan. Fast rondeller har jag hört är väldigt bra. Kvarnvägen. Tänk bara zooma in någonstans och hoppas. Vet ni vad? Det är ingen bra idé det där. Och zooma in och hoppas. Jag har lärt mig att man måste ha riktig tur om man ska hitta. Okej, nu är vi framme vid någon väg här igen. Och då är centrum. Tävelsås. Stod det? Karlskrona. Dock. Ser jag nu. Nu, det här är intressant. För vi har ju tåget går. Kampen simhall. Det är en stor väg. Okej, vi går tillbaka till start. Jag tror på det här. Jag tror på det. I want to believe. Ska vi kolla om vi kan se Charlies pizzeria? För att det kan ändå hoppa upp plötsligt. Det kan ju verkligen vara så att vi är helt fel också. Men jag hoppas på mig själv. Nej, det ser inte ljust ut. Jag har kommit liksom in i en ny... Ja, nu bara letar jag överallt. Haninge. Kök. Oh! Var det inte det den hette? Jo, det var det. Östergårdsgatan. Ja, vi har hittat det. Hur fan, vilken grej. Okej, då ska vi bara se vad vi är. Vi är ju liksom i princip här. Vi kollar på det här huset. Det är svårt att se. Men jag tror att vi är där och vi kommer få 5000. Ja, 3 meter. Oh. Vilken jävla runda. Jag tror det där tog kanske 35 minuter. Så det var ju inte så imponerande tidsmässigt. Men 25 000 är 25 000. Det är okej. Och så ska vi förstås se. Hur lång tid tog det? 36 minuter 49 sekunder. Om ni kommer från Växjö kan ni absolut klå mig på det här. För att nu var det väldigt, väldigt långsamt. Så spela gärna mot mig med länken i beskrivningen. Jag vill bara se här. Ja, okej. Okay. Vi är längst ner. Jag ville bara kolla. Jag blev lite osäker. Tänk om de liksom lät mig komma först. Ni får ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Och prenumerera. Gå in på mina sociala medier. Följ mig där om ni vill hänga med i mitt liv där. Så ses vi i nästa video. Hej då!